Nej, det är riktigt kul som sagt med Davis Cup igen. Det är det man ser fram emot. Och Robin som ny kapten är riktigt lärorikt och kul. Och Micke är i topp 100 nu, så det är många man har att lära av från nu. Men Marcus Eriksson, vilken form kommer du i? Riktigt dålig form. Ingen bra start på året. Men som sagt, Davis Cup är annorlunda. Man tävlar i lag och man hittar ny inspiration och spelet kommer och det är bra sparring. Så det tänker jag inte på nu. Nu tänker jag bara på den här veckan och till helgen. Jag har tränat ihop alla. Lite singel, lite dubbel och varierat. Så alla ser fräscha och tända ut. Hur ser du på din roll i laget? Jag och Robban är väl det äldre gardet så att säga, men Micke och Elias har ju varit med också många matcher nu, så jag tycker vi har bra stämning i gruppen. Alla har lite olika roller, men vi har bra sammanhållning, så det känns bra. Vilka förväntningar har du på matchen i helgen? Jag hoppas vi krigar på bra, det blir bra stämning och att vi tar hem det till slut. Det är ju fruktansvärt stort. Det är en av anledningarna till att jag fortsätter spela och kriga på. Det är riktigt kul att spela här på hemmaplan och vi är så pass hög division som vi är nu. Och att man får vara med i laget fortfarande, det betyder allt. Är det så? Känns det så att du höjer din högsta nivå lite grann när det vankas Davis Cup? Ja, absolut. Det såg jag här förra året när jag slog Dodicela som ligger runt 100 när jag gjorde en av mina bättre matcher. Och jag kanske inte spelade så bra några veckor innan, så det är helt annat. Man höjer sig och man kör för laget och för publiken, så det är en annan sport och det gillar jag. Vad blir skillnaden att spela här i Kungliga med en fullsatt hand den här gången? Det blir spännande. Jag tycker det var bra tryck här sist också. Om det blir ännu mer så kommer det bli riktigt kul och det ska vi dra nytta av.